Ventilationen är en av de viktigaste funktionerna för att styra växthusklimatet. Det är en komplicerad process som involverar ett flertal faktorer som temperatur och luftfuktighet i växthuset, utetemperatur och vind. I det nya 730-programmet finns många viktiga förbättringar avseende ventilationen. Luftväxlingen som behövs för att hålla önskad temperatur i växthuset bestäms av p-bandet. I det nya programmet anpassas p-bandet automatiskt efter uteklimatet. På så sätt undviker man att ventilera för mycket vid låga utetemperaturer eller höga vindhastigheter. Om uteluften är mycket torr kan det orsaka att luftfuktigheten i växthuset blir för låg. För att undvika detta begränsas ventilationen. Lufttemperaturen blir högre, men luftfuktigheten hålls på en acceptabel nivå. Varje kombination av kultur och installation kräver en specifik strategi. Därför har många regleringar kompletteras med konfigurerbara inflytanden. Dessa kan kopplas till alla uppmätta och beräknade värden. Man kan till exempel påverka minimum rörtemperatur baserat på luktposition eller anpassa styrningen av skuggväv efter uteklimat. Fläktar skapar luftcirkulation som motverkar temperaturskillnader i växthuset. I 730-programmet har styrningen av fläktar förnyats fullständigt. Fläktarna kan styras efter temperatur, luftfuktighet, rörtemperatur, vävposition eller luktposition, beroende på perioden på dygnet. Skillnader i klimat inom en avdelning eller mellan olika avdelningar kan utjämnas. En ny översikt visar status för fläktarna och vilka villkor som är uppfyllda. Naturligtvis finns det många andra nyheter i 730-programmet. Till exempel har integreringen med PrivOffice förbättrats avsevärt. Med en ny strategi kan inställning och larm automatiskt anpassas då växthusen står tomma. Speciellt för krukväxtodlare har man tagit fram en ny bevattningsöversikt som visar när nästa bevattning förväntas ske baserat på tidigare vattningar. Styrning av belysning kan anpassas efter uteklimat. Styrning av energiproduktion har optimerats ytterligare. Det finns en mängd nya funktioner som kan väljas i tillägg till standardprogrammet. Övervakning av rörtemperatur med larmfunktion. Central parstrategi för styrning av belysning och vävar. Begränsning av ventilationen baserat på regnintensitet. Lokal väderprognos baserat på aktuell position. Styrning av energi och skuggväv efter utstrålning. Standardprogram för styrning av luftbehandling i slutna växthus. Specialprogram är inte längre nödvändiga. Vill du veta mer om fördelarna med 730-programmet? Kontakta då din lokala Priva återförsäljare.